Nu sommar och solen skiner och man får sol i ögonen. Det imst annat som eisen kommer i ögonen. Jag har nämligen funnit en spontana plakat som är hängt upp här på. Jag var någon ung förskoleläsare. Här ständer nämligen Hvat fiskivinnan och kreppu. En organisationsteoretisk analys och konkretisering av trobladden. Føroyskt visar och ageringsmöjligheterna. Uppe i målen höjvik det klockan 14. Detta ser avhåverst ut, så vi tar en tur igen. Klockan är 12:30 så vi når det akkurat. Medan solen skiner här uppe på höjvikene, har jag finnet Esmar Eysturoy att se mig från trobladdarna och fiskivinnan. Vad är det som kom fram till, Esmar? Alltså, jag har ju gjort analys av fiskvinnan i Føroyingurin. Alltså, det finns ju från fiskvinnan och fiskvinnan. Alltså, jag kom fram till att jag universiteten och København. Alltså, jag kom fram till att Føroyingurin alltså för fiskar och för next typer. Alltså fisk minus 10 plus, 10 plus fisk minus. Alltså ta till för next typer. Alltså det är så vi kom fram till alltså ta med till så här agera att handla att något borde ut att det är för next till att sälja typerna. Men ta med så ska man se en voice och något lost innan fiskvinnan för fisk alluga. Här då så i voice och travna. Alltså travna. Det är lost som säger är äckla brukbär. Ja men Esmar, hur så vi effektivitet nu? Är det här inte så oeffektivt? Så alltså effektiviteten är skönare. Jag så där kan gå vi travna och voice är äckla effektivt men först och främst är det kvaliteten som är uthopp. Helt uthopp. Hur så vi djupvattensfisken ute att han fjärde grunden. Det är bara han trav som no lång. Så är det ja. Alltså man kan alltid spisa att tro något som kommer nu. Ren med allt du kan serva det först. Men det är alltså lösning på det. Jag har gjort utdragningar om prus och framförallt att det betraktarna bojlar brukar trav än brukar troll till. Hur så ta? Lämna sig utdragningar som visar det alla. Och imon till ta utdragningar till olja som trollar brukar ta är det betraktliga det bojlar oljeutdragningar av fisk och trav. Alltså man brukar nästan bruka olja till trav, jag vet inte säga. Nästan alltså jag alltså kan se att visst man har spel alltså trav spel alltså så kan spela smörja alltså smörja alltså ta var igång gott att det är det alltså men alltså det blir aldrig morgon på ett drop på viken alltså det är inte det är argument man kan bruka motor över trav ja på nära mått alltså mot den trollar brukar så kan kanske se att det kanske är alltså jag vill säga att det kanske 0,00 alltså bara helt lättluskan alltså 0,000 tror jag promille alltså man tror brukar som man fylla svärd. Det är inte det som man brukar smälta på den kanten. Och så kanske jag att kommer till att oljevinna alltså nu för olja i färjan nu alltså så som på fädra olja. Alltså det var ju också med att jag kan få fädra olja i färjan far men och det tar så blir det sån buller ja alltså. Det var ju falla väl alltså men alltså är det inte här uppe därför att ta olja men om fiska och det kom ner ta fisk och olja. Och visst att det lost in the fiskvinnan. Ja men Esmar, kunde du släppa sucha det? Ja, alltså jag kom ner till som sagt att röna att konkretisera och praktisera mina teorier innanför mina begreppsram och praxis. Ja, Esmar för nu har ryckat sån utgör till men vi får vänta 8 till han är klar. Man har lust. Simar Birgit Lindenskog ur sambandslösningen har din skiftnäck senast, ne? Nej, jag har ju inte skift. Jag har alltid att det ska vara så som det alltid har varit. Så känner jag mig tryggast. Och så är det det var. Så är alltid med att skifta näck.
Det var så at jeg har i 2 år en BMW 43, det kjenner det gamle slag, men så vi skiftet så til en Mazda 1943 LX. Vi spoilere, en power injection og et nødja automatisk spekler. Det er skiftet som virkelig er gym en større køreglede. Jag vantrar jag lufsen spraya Veyhe. Och nu har skiftet något att smälla. Ja, så er det nummer 6. Tion? Ja, to. Det er altså ikke lov av hund i Bíðirúmið. Ja, men... det är den fittaste hunden under världen, ne? Ja, men det er ikke kjett, men det ber altså ikke til. Ja, det ska vara så ska det nog vara. Ja. Det ska inte stanna då. Kom. Bronkitis. Akkur man hund. Ja. Ti meter, ti. Hva er det for spektakel? Det gonger altså ikke meg. Hoste. Nei, Alvara. Er du kom natt ved hunden nå? Det då en kuffert kan gå inte. Ja, jag vet gott att en hund är kuffert som det. Jag alltid skulle bara föra ut nu på en vez så att allt blir så lägg för ökna öll. Halda till inte det. Det ska vara så ska det sanna nog färra. Det ska inte stanna då. Halt! Tjoff! Tack alla för det. Det är sköna för det du vid lacknan. Håll du halt tjoff! Ja.
selv 2 av dem. Vi kan bruka hinne till supplybar eller sånt. Nej. Ja, det var en 200 miljoner. Du ska nog få ut. 30, ja. Ja, det var 5-8 om mest, ne? Tjej till lejen. Hva? Jo, det skal nok enka. Ja. Allt leidom. Pappa, gå kanne. Kan hva? Gå kan få en hestatræt. Attræt? Du har langt vei, ikke nok? Ja, men det er bare brunner. Det er så drøyt. Jeg har anka svarstan. Jeg vil ha en svarstan. Hva sier mamma? Och du var så sträv pappi hevda. Klass skip ju allt det här. Jämfri. Jag vet inte hur någon. Det är också ankan jag med. Jag vill ha den hästen. Ja. Okej. Tack det kreditkort här. Men köpa för något annat och kom att vi till månaden, va? Tack. Jag vann. Vi det slutar samma för till nu skulle vi inte. Ja, hallå. Vad säger du? Så, ja. Jag har sagt du ska alltid ringa här. Nå, ja väl. Ja, jag kommer. Du får väl. Det var sagt för en sommar. Du må ha font. Bye. Hallå? Det Paul? Gå kom. Jag får inte sagt till telefonen. Kom. Du är den bästa sak för dig, Tom. Mus. Så just. Ja. $600,000 ikke nekv pengar jeg. Du heldur ikke at det er mer verd enn så. Jeg har utrasler. Kontokort i magasin og sommerhus i Spanien og... Nå, du bakkar. Nej. Det kunne jo hente at onkel fikk mer vid om okken enn nøytvær. Ja, men självant du först du ska nog få ut. Jeg var gå. Du skal eisen få tøyt. Du var ikke som om vi handler en dam. Jag vet inte hur jag ska säga det till. Det är Jakob. Han är otrygg alltid. Han har omgått hemma. Jag vet inte. Kan du hjälpa mig? Jag slår bara allt. Jag om det för det onkel. Bara ta det helt roligt. Vad skulle jag göra åt han det? Stå med.
find? Who knows what for? Who knows who's winning? And who's keeping score? You say it's alright. As you slam the door, all I can say is, please no more. Hørte du? Vi tar ikke en åpen og gest. Det ser ut til onkel vil vite hva vi gjør. Du er så nervøs. Slapp av bare av. Ja, det skal jeg nok ordne. Men det kostar. Har vi en skiftnakt senast, ne? Enn har vi bara skiftat nämndalen, men får vi makterna skiftar vi allt och öll ut. Her har vi rott Eliasen og Kristelig Folkeflotsen har til en skiftnakt senast, ne? Og snakker jeg er ikke Kristelig Folkeflotsen og Moira. Jeg er mye-flotsen. Jeg er skiftflokk. Ja, skift och skift. Det är väldigt vad man lägger ut tutningen att skifta. Allt en skifter ju jag nog bara om skifter man vinner en skiftergrind och en skifter hetta och hatta. Och så gärna very shift att han lyckas så gärna alltid skifta till nästa skifta. Och skift very grind och så vidare. Ja, og medan solen har skin her oppe i høyvutjen der, er Esmar steg og fiska. Men det blir ikke ginger så vel, han ikke finnes noe. Esmar, heter han ikke suksess til der til? Succé? Alltså jag tar aldrig så succé. Alltså jag ser att det är effektivt det och runt när som jag ser på så alltså det glömmer så inte kostar mer än kronor än alltså. Och för spart kronor är av 100 kronor det så som det är. Så det har man vet jag vi så man betraktar ut det alltså. Og vi sutja Esmar Eysturoy fiska effektivt, og vi får sjálvsagt að fylgja vi man fer naga á. Borge, kom inn. Pausa. Takk for det. Du, hvor heldur du að følja i kreppe? Kreppu, det var det gott. Det är politikar är korrupter och svindlare. Ja, ikke det, men altså, hvor er det kreppe? Det är grunden. Det är skjuta manglar pengar. Jo, sånn er det, ja. Men hvor? Det är politikar. Hvor er det alltid politikar? Att han politikar, det är Kjærsson Høyti att ta med det. Danskarna. Danskarna har de och pumpa pengar under första samfunnet. Till grunden. Jag kan gå fortelle deg. Du ser ikke ena kron i det som ikke er dansk. Ja, men alltså Guds kunde danskar kör och ni kreppet där ge och pengar och vi manglar pengar. Det gör också att det bruk för så kan det så kan krepp. Jag förstår att vi skiljer. Så tar det. Då som säkert så. Tack så mycket. Professor. Formar en fela. Och så hur han skulle skriva en bok. Det ser det sin roman. Ja. Han har funnit det att det är en gammal sottmade. Han är George är en godblöd. En godblöd. Det är Jesus. Det kan vi inte. Här känner kurser i att följer eja. Island, norra, Darnellar. Vet du som Darnellar? Nej, jag tar inte. Och Danmark, du. Mitt eget sko Danmark. Och Frankrike.
tog I tar av pumpa pengar inn I Føroya, for vi skulle gløyma vidt eia Danmark. Forstår du ikke nu? Jo, han lever ikke at det er kua okkar så ytla, så til dømes, altså mamma må inntlum, så hun ble opereret I Danmark. Alt for ønsk. Opereret! Det nemlig at jeg forstår du ikke det. Det var sko ikke satt at det vi som eier Danmark. De ble opereret, de talte danskar så evig og vittig. Det nemlig at jeg. Forstår du ikke? For det første, for det grunnet til kreppene. Til at det mangler penger. Hvor giver dere penger? Danskar. Hvor I Danmark? Føroya. Og hva vil jeg der ha åkne å gløyme? Jeg vet eier Danmark. Nemlig, ja. Heila lort I korrupt. Utrolig korrupt. Du Borge, spiller du for at arbeid? Ja, takk for det. Gjør det. Okay. Har du en skiftnakt senast, ne? Skift? Hva mener du skift? For det er masse søyt og sosialistene I Østeuropa, at jeg ikke kunne finne av til ekne stevner, så helt du så vidt, og sosialistiske løsninger at jeg skifter nærkaka som helst. Jeg skiftnaga? Ja, jeg skift mening. Bent Olsen ur Tjålflottsnum, hev du skiftnakt senast, ne? Olsen? Ja, de havkrum. Jeg har skift navn. Ja, og her oppe I høyvudsni sjålen for en atter noe skutt, og da ser vi til Esmar Eysturoy. Esmar, man kan ikke si at røntner har vært så ser man vel etna her. Alt flakt så der. Ja, det freimer så. Men det är alltså så Morstan Alberto gjørde sitt fyrsta brottsverk som 12 år gammal, ta han stjål alle oppsperringene fra ommesøyne. Omman nøydest å selge husene. Morstan kjøpte deg. Det det eneste han neksamt og hever kjøpt. Han har stålig og ranse til alt det som en mæver drømmer om. Ødelreast han, eisende politiet. Tog Morstan fyrer ikke fyra fytla en kvann målstovemann vid blodje. Det bare ett navn som kan få hjertet av Morstan I benka. Niklas Aberge. Niklas Aberge. Han var leiare mellom smadrøngenar I sunni heimbygd. Det var alltid Niklas der flottaste gentenar vil du heva. Det var han som fikk der beste karakterenar I skolan. Det var Niklas adler brottsmenn rattost, ta han som 22 år gammal var utbyggven politistor. Tog Niklas fyrer ikke fyria nøyde herrar metoder ta samfellagsens utskott skulle stekkast. Niklas ser Morstan som en oppgave. Morstan ser Niklas som en forring og skal beinast av venen. Tar kvørsunne med I lovene, men tar av som meining om hvordan futsindar skulle stekkast. Vi blodje. Tar hittast gjennom pakkehuset og I det.
moraler. Ja, og i utländskum filmun vera brottsmennir som oftast fengair. Og i Føroyun sleppa der alltid undan. Cuando se marea dolores, cuando se quema de amores, cuando se inmala su vela, cuando se inmala dolores, cuando se inmala dolores, cuando se quema de amores, cuando se inmala su vela, cuando se inmala amores. Baila, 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 bailame, esta rumba tan gitana que yo siempre cantaré.